säga, kära vänner, Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, det här är videoklippet som ni precis har sett. Om att Mekanika ska flyttas till den stora scenen. Det kommer inte hända. För detta var bara ett aprilskämt. Så det är Lisenberg som bara ville skoja till det. För just den här dagen. Det är därför de har gjort den här videon. Ja, så detta var bara ett aprilskämt. För det kommer inte... De bara skämtar om detta. Så gå inte på detta. Så gör inte det. Ja. Bara så att ni vet. Ni får ha en fortsatt trevlig fredag. Kära vänner. Ha det bra. Hej då.